Skriv under det så är lägenheten din. Men, Örjan, alltså, jag har inte bestämt mig än. Skulle du ångra så tar jag hand om det. Nu vill jag att du ska ha lägenheten. Det är din. Kan du gå upp på övervåningen? Kan du gå upp, gå upp på övervåningen bara? Sjukvårdare!